komen. Hartelijk steun, John Hunt. Vi tar hejna med dem vinst och sen, när vi hör det. Har du aldrig gärna varit bygger? Nej, det är väl en sån där bygger. Och då klarar det inte alls. Kom! Okej, tid. Planen var att jag skulle battle mot Magna. Som jag är i fläcka och tjockt en straffa åt sörst nacka. Men efter trutsa viker måtte jag erkänna att han var blivit för sjuker till att vara vid här i kväll och gränja. För högt blodtrust, för högt kolesteroltäl, ett tull färdeltopps. För helvete Magna fältade att du så fejter att du antar jag och du som en ton av mops. Nå, lätt affära. Det enda vi fick oss vara sidekicks som motståndare, Heinar Reinerst, för fuck är det här. Är inte de blivit till Special Olympics, a freak show, like va? Lätta affära. Och det första försökt i min löv är att sluta till tröntsla bär. Så det som tog är bruk för det är ett gott och grundigt harvask, en seriös antur i matas, men allt över det förra kväll är ett köknen först verbalt munklask. Så ja, jag vet att jag tappade på mina första battlar. Så i kväll för er gör en fucking värld. Först var det DC, så var det Jacke, men inte i kväll. I kväll för er gör det till och med helt egna törn. Här backar Ötje ur ungen gåa läcka. Är du fucking tona, David? Hade jag oss mångre rakt i en stein i hötte. Och är tämligen säker på att Kaileo skate en länka nakad och kvötte. Så ja, kom här och spela Fandango. Här inne hällde du sig för att Savage som en annan rampo. Men åttarna mindre och mest bara om Django. Arna blev badass och fick sin egna lampo. Jag hällde du ska hålla den tjaft nu. Utla för er att tampa det drevar och mer än du och tampa det här tjapanta. Faktiskt så nek att du vill ängsta att du dödja ganta. Där kottan fram och böjde dig. Så det är färdigt vid det eftersom missbrukt det är så att mamma din sa att det är en spöj. Jag grunde, hvis du kjørst du kjører hjem med, vil jeg gjerne pussa denne briller. Ikke bli vittlig, bare en tænus til middel viner. Myrskan, lenkan, syan, frakka, at det skal komme i kvöld, at jeg vil raska. Og kvartegne, skal du lære meninger tips? Sverige bare sitter hjem og gokker en ædel Morpheus fra Matrix. Jag atlade inte att komma till tryggvilla mangel och prata samma. Är jag ateist så är tryggvist på näka. Ja, det är flott här inne. Men okej, jag ska inte göra mig klokan. Men det är särskilt härligt att här att du tror sig ska sån äkva på dig själva. Ja, jag vet väl, det var synd där och du har happat över allt ditt liv. Men det är fakta att du ständer i kväll. Fortell mig bara att du damar dig, ditt fucking svin. Så hvis jeg ikke vinner i kveld, vi er nødt til å finne min knøyv, tegge ditt løyv og fjerne alle mine spår. Men ok, vi tar døds bare opp til økselen og tomt, at det ser til litt kjølmår. Ja, det passar som du säger Hans, jag är ateist, men hvis inte vi är en så är jag blivit en början av det. Hur så fuck kan näka för sådana en gåan god vid att skapa corona? Eller en som te? Ja, låt det vara fucking slie, faste suttje, ontje, bax via strax. Klaska hetta butta lost. Sten för fan, det är en rappare, det är Justin Bieber som har haft med allt till luttle bodje. Men du ska öja hans olje att du är immun till Jasmine Måti och bara det ser inte en krystare som attrade och backade ut för att battla med. Så bara du inte var akkurat det i kvörste vantade eller attlade skulle det så passande vara fyrsten och tvörer och säga nej. Pura tillsammans tog. Är det kanske är inte en könor hiphopaktörer, Johan? Gammal nöj.
Og oha, solo spiller sin herre stil. Men notan en fænans skuit at heva nøy. En ører og jeg sører ingeniører som en gang enn ikke fører at skrua saman røym. Det satt gode, dessverre Hans Ole, men tunn røym støyler sitter altså verre enn en boiligere transkjøle. Du da gløy nyer i en risa hil om a svimja krål, du erst ikke fører av grinn og tunner føtter og finna båt. Du dyrvi inne stånk, ta du høyre. Døre, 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 døre. Og man begynna brått av vått av this thoughts are jaws. Den nyttar ikke å komme inn av gata illtankt at han har dove lov i sus og dus og hukse seg inn nok, og han har venn jeg stoppet via grenjen lorst og juka nu. Han sier, og de kan ikke minnes ofte, det var sånn nekran som ser ut som to. Hva kan jeg si om den pinnas krok, to en svinnes kropp, to minner nok om Macklemore, men minner buff. Og høkene det var mye mjuka hu. Utkjenten heter helt sikkert øyestene faktisk til Ellen DeGeneres. Men ikke helt så maskulin. Hette borste er jo pisse vokt av battla vi. Han sier holde nissa ned totalt grin. Du forbannar jeg fil for en tannlakna til å fixa der du tanna bit. Det ser jo ut som om onker er langa til og tvart brikkar av domino og gajol etter sjålåsa grån. Og i hans er råk ut av hål. Utan vit og annars kyl. Og jeg var ikke han for spil, byr seg vår herra til. Jesus og høyla i anfen tid. Gå og sal og gjevet meg kjekk stoppar i konfirmasjonsgaven. Og det tusen bøyene i vår verden. Og ikke minst det, og har jeg kjennet noen. Ganger i ørvidio nevnes jeg det ringeste Star Wars-filmen noen. Men så nekk han helte seg vera i Habarslet. Come on, Hans Ole. Tek det helt rolig. Du erst ikke han solo og en halanskid. Og ta opp litt lat, litt fjak og ting uten mal og mi. Du erst Jar Jar Binks. Checka det. Du erst en skamleser haler og alla kattler hamalt. Du kiksar vår skra, sikker og smarast. Du stumptenter skratschaft. Jag var synd nervös men så jag som tracka i träningen in. Håll det okej. Och jag tror att med pausa är nog men för det första så måste jag säga att jag vinner i helt förbannat dåligt. Men det längst jag ser en man som rönt jag battlas nästa som har rönt. Har tjaft han kämpa i oss. Ah nej, jag kan gå över med det. Jag ser ju ändå till, jag har väl faktiskt en sån här länga leofracka, men det är ju en, jag ser ju hettar rika röst. Det var också gott, men jag vet inte, att det är sin snett, det som man säger, skilt kört, det är jag inte förstått först. Jag rönt jag lyckas med att räcka ett bit, jag har alltid tjävän ett bit, men det brukar som om man har rönt jag räcka ett bit. Jag har alltid evan, alltså, okej, okay, ju till färd att han nämnde makna, men han, du sa, hallå, alltså, ska du stösa med oss, inte det? Jag har hållit det jag fått, det fick mig väl ut, goda stämning, goda pauser, gott år. Jag hörde ju just nu också kvart till onkel andra folk i Nöjär, men jag brukar såna gott tror jag bara. Jag vinner den i showen, det är, har du inte diskuterat det? Nej, det är aldrig.